Hej och välkomna till en video. Då ska jag sminka mig. Och tanken är att jag ska sminka mig fult. Jag ska sminka mig, inte asfult, men fult. Och vi ska se om Christian märker. Så han tror att jag just gör min första sminkvideo för min YouTube-kanal. Det är inte. Så jag tänker, jag sminka mig. Och det ska inte vara liksom avsevärt att jag liksom gör helt tokigt. Utan, alltså inte bra. Ska det ändå inte vara. Så att jag kör igång. Vi ska snart spela in en YouTube-video och tänkte perfekt om jag gör en sminkning och sen får han komma hit och så kör vi liksom. Alltså får han säga vad han tycker. Och så kommer jag säga, kan inte du säga vad jag tycker i min första video? Så kul! Det här kommer bli piss. Det är en sak som är jävligt säker. Fy fan, det här blir så ojämnt. Nu kommer jag lägga liksom kontor åt helvete. Det här kommer verkligen se ut som skit. Så är helt matt. Bronsig. Skarpa ögonbryn. Det ska vi ha hittat det. Nej, men hörni, nu mår jag riktigt dåligt. Okej, jag försöker typ borsta upp och bränna det här. Då ska vi se. Så är det klart. Blush. Och så ta någon som är riktigt stark. Här har vi en. Det här ger pigmentering om något. Hejdå. Nu ska vi bara så här. Men blush är så inne. Men alltså jag hatar mig själv, Så, och nu ska jag göra ögonskuggan. Hej. Så tar vi en lite mörkare här uppe. Oj, nu var det lite ojämnt, men det gör inget. Så. Oj, och sen gör vi en eyeliner. Så där ja, fint. Man vill ha glow, mycket glow. Glow, glow, glow. Det är ändå vår, så jag tänker att det här blir en väldigt vårig look med mycket rouge och glow. Sen kör vi lite läppar. Det här gör ni för att få riktigt, riktigt stora läppar.
Det här är bästa tricket. Perfekt. Lite mascara på det här och sen börjar vi bli klara. Gärna mycket mascara. Det tycker jag om. Ha långa, långa, tjocka läppar. Fransar. Det vet ju alla. Ska ni få se close-ups. Ja, så här ser det alltså ut just nu. Jag behöver fylla på med lite contour. Så, då är jag klar. Jag ska vilja komma och se. Kanske du kan gästa första gången tillsammans med mig. Så, då ska jag bara filma. Kan ni få se här. Och så här. Kom älskling, sätt dig bredvid mig så kan du se på mig. Och så kan du se om du tycker det är fint. Och så kan du stötta mig i min kanal. Jag ska säga typ så här, du betygsätter min sminkning. Så. Ja, jättefin. Tycker du? Ja, eller fast du har ju, det är väldigt stort. Ska det vara så, eller? Hur då? Alltså, jag tänkte typ att det skulle vara... Men ska det vara en sån här skarp linje? Ja, men jag har sett Kylie göra så här. Så det blir så här. Okej. Varför ser det så där ut? Ja, men det är fint, men det är, alltså, det är en väldigt skarp linje. Ska det vara så? Okej, ska jag ta bort det? Men jag vet inte nu om du håller på att driva med mig nu, liksom. Nej, varför skulle du göra det? Nej, men jag vet ju inte. Nej, men jag tycker du är snygg, men det var en väldigt skarp linje. Jag är inte van att se så. Men är du bättre nu? Ja, mycket bättre. Ja, men då var det bra. Ja, men jag kanske gjorde fel. Testa en ny teknik. Det är jättefint. Ja, nu är det mycket snyggare. Mm, men vad bra. Kul. Jättesnygg. Tack. Ja. Vad? Jag har gjort en jätteful sminkning. Men jag tycker inte det är kul. Jag orkar inte. Jag tycker inte att, tror jag tycker det här är roligt eller? Alltså jag tycker inte det är kul att komma hit. Jag vet ju för fan inte. Jag sa att det var... Nej. Jag sa ju att jag tyckte att det var en skarp linje. Jo, men det är inte bara en skarp linje. Har du sett min ögonskugga? Det tyckte jag var ganska coolt, liksom. Att jag är grön. Ja, men, jo, men... Ja, att du var lila grönt. Det alltså, jag är jätte... Jo, jag ser det, men jag har ingen aning. Jag tänkte bara ta bort de där skarpa fucking linjerna så blir det bra. Och mina ögonbryn. Jo, men... De är ju helt... Jo, men du såg annorlunda ut. Alltså, det ser jag annorlunda ut. Men jag vågar inte säga någonting. Du, och mina läppar. Jag ska göra min första sminkvideo nu. Jag bara, vad kul! Så jag kommer att säga att det är då. Men jag tänkte faktiskt så här, bara... Jag tänkte så här. När du var... Jag bara, fan, jag tror fan Anna kommer få skit för den här videon. Och jag bara typ så här... Det infann sig en sekund av så här... Jag hoppas verkligen den här videon, alltså att folk inte säger att Anna är dålig, för de kommer bli ledsen. Ja. Om det är din första video. Nej, men, och den här skarpa linjen, det var det sista jag kom på, för jag bara, det tycker du, det är någonting du faktiskt tänker på, skarpa linjer. Alltså man ser bara... här att det är helt, alltså det är ju fortfarande ett stort skick. Jo, jag vet, men jag försöker. Och så var jag så här, är det bättre nu? Ja. Bara, ja, nu är det jättebra. Ja, det lurade mig. Jag lurade dig. Ganska hårt. Jag tänkte, ja, det är enda gången jag kan lura dig. Ja, okej. Okay. Nu ska vi spela in en riktig video. Vi spelar in en riktig video. Tack för att ni tittade på den här. Hörs, hej.